Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag skulle gå igenom linjäroptimering. Det här är halva delen av kapitel 4 för matte 3b. Matte 3b CVUX också. I er bok så har de introducerat den här avsnittet om ett exempel om Tony som har åkeriföretag till exempel. Men jag väljer att inte gå igenom den här. Därför att det är lite onödigt just nu. Så jag valde istället att gå igenom linjär ekvation. Därför att det här har någonting att göra med linjär optimering har någonting att göra med linjär ekvation. Så i matte 2b, 2a och 2b så har ni gått igenom om linjär ekvation. Och det skulle se ut bara så här. Y är lika med kx adderat med m. Där K heter förut som en lutning. Den heter också hastighet, heter en förändringshastighet ju. Förändringshastighet. Och den heter också riktningskoefficient. Sent. Nej. Riktningskoefficient. Så. Och det här K har, när K är lika med 0, så har vi Y är lika med 0 multiplicerat med X adderat med M, så har vi bara Y är lika med M. Då ser det ut så här. Den har ingen förändring. Men när K är större än 0. Det här är det stigande. Stigande. Ser ut så här. Så. När K är mindre än 0. Det är det minskande. Det ser ut så. Och det finns den sista. När K är ej definierad. Är definierad. Så ser det ut så här. X är lika med A. Den har ni inte använt. Den här sista där här som jag har nämnt här. Det har man inte använt så ofta. I matte 2b eller matte 2a. Men här i matte 3b. Ni kommer att prata om det mycket. Senare. Okej. Okay. Nu ska vi titta på M också. Så M är Y när X är lika med 0. Vad betyder den? Var hittar man M? Hur hittar man I? X. I axeln. Inte X. Man hittar M i axeln. Okej? Okay? Ska vi kunna visa en GeoGebra om den här som jag har nyss pratat om. Här är GeoGebra som jag har sagt innan. Om jag kan kanske kan ta den lite så. Som ni ser här så har jag K positiv och M som är positiv också. Här är det M som jag pekar ut nu. Och se vad som händer när jag ändrar M. Det bara går ner. Alltså till negativ 5 och sen går upp igen till max 5 har jag haft här. Okej, men det betyder inte att det ska vara mellan negativ 5 och 5. Det ska vara ingen gräns där. Egentligen. Det måste vara rimligt. Okej. K däremot ser ut så här. Här gör, kan jag ju göra här. Lite kanske. Så, 2. K, när det är positiv, det är fortfarande stigande. Så. Och som ni kanske ser att ju, om det är, ju närmare 0 så blir det inte lika brant och sen när det är 0 så ändrar det inte sig. Sen när det är ne negativ så blir det minskande istället. Och den som jag skulle vilja berätta också handlar om olikheter. Olikheter så har vi, använder vi dessa tecken. Vi har mindre än, större än.
mindre än eller lika med, större än eller lika med. Okej, okay. Lika med tecken använder vi bara för ekvation. I den här linjeruppdämmering så kommer ni prata mycket om olikheter. Det är därför att jag måste gå igenom det också. Om vi tar lite exempel nu då som är, tänker vi också, om x är större än 3 till exempel. Då pratar vi om det här är 0, så här är 3 till exempel. Så alla 3 förutom alla högre än 3 förutom 3 ingår i lösningen. För att representera det så representerar man med ihålig istället. Men till exempel x är mindre eller lika med 3. Alltså det finns tecken som är lika med. Här är fortfarande 0. Och här är fortfarande 3. Så pratar man alla under 3. Men den här gången även 3 är inklusiv i lösningen. Då representerar man med i field där. Okej? Okay? Så till exempel x är större än 3. Men mindre eller lika med 5. Så säger man så här. Här är fortfarande 0. 0 där. Och sen har vi 3 där och sen har vi 5 där till exempel. Så pratar man om den här intervallen då. Alla x som finns i den här intervallet. Men i 3:an så har man ihålig så. Men i 5:an så har man ifylld. Det betyder att 3 är inte ingår i lösningen. Men däremot 5 gör det. Och däremellan. Okej, okay. Det nästa i er bok heter ju halvplan. Så jag skulle prata om, vad heter det, linjär ekvation ju. I är lika med kx plus m. Men vi kan också använda alla dessa. Det betyder linjär olikheter heter det. Så det är i är lika med mindre än kx plus m till exempel. Eller i är lika med större än kx plus m. Det här är exempel på den här i är lika med. Inte lika med. Mindre än. Mindre än x till exempel. Och det här är i är större än x. Så. Eller lika med. Större är lika med kx plus m. Så har vi i är lika med större eller lika med x. Och den sista då i är lika med, mindre eller lika med kx plus m. Så har vi i är mindre eller lika med x. Vi ska se om de beter sig dessa. Så jag är nu i den här som heter halvplan i er bok. Så jag ska visa skillnaden alla dessa. Så jag tänker att visa min skärm den här gången. Här är det environment av min graf räknare då Casio FX9750. Om ni har den här Casio RVN74 så känner ni igen environment. Okej. Vad är den? Standardinställningar i din graf räknare är i 1 är lika med. Blir det, om du skriver x direkt där så får du lika med. Det är inte den som jag vill göra den här gången. Så jag vill ändra den. Så exit där. Så jag skulle type där. Ändra den. Type F3. Och sen finns bild där. Så jag skulle kunna välja i är lika med. Eller i är större än. Så gör jag det. Exit. Så gör jag den då. Till exempel x. Så ser ni att du har den. Den här i sub 2. Vill jag ändra det heller. Därför att om jag skriver x nu. Så följer den som jag har gjort senast. Senast så. Exit där. Så om jag har type där. Och sen väljer jag i mindre än. Så får jag mindre än där. Så första. X är där. Så första var större. Mindre. Och sen om jag vill ha igen då. Så jag vill ha type igen och jag väljer F3, så sen skriver jag X.
Jag väljer sista type. Så skriver jag x. Nu har jag alla de fyra. Så. Som ni ser. Okej, vill jag dra allihopa den här? Det är lite kanske konstigt. Därför att de ser nästan likadana ut. Men om jag tar bort select där. Select. Så gör jag bara den första den här gången. Okej, så draw. Okej, som ni ser är grafen är lite taggig på något sätt. Den är inte rak. Eller det är inte helstreck om man säger så. Det är ett sätt för den här medräknaren att visa att x är inte ingår. Den linje är inte ingår. Y är lika med x är inte ingår. Mm. När vi pratar om större än så pratar vi det området ovanpå linjen. Men linjen är inte ingår i lösningen. Okej? Okay? Så vi tittar på exit igen. Så tar jag. Varför ser ni inte det? Okej. Det tog så lång tid. Så tar jag bort select där. Men däremot så select jag den här gången. Sen draw. Draw. Så ni ser nu. Det är fortfarande hackig där. Det är inte rakt. Eller inte helt streck. Det är ett sätt för den här miniräknaren att visa att linjen y är lika med x är inte ingår i lösningen. Däremot alla under linjen är ingår i lösningen. Okej. Okay. Vi tar den tredje. Så. Ja, vi måste ta bort den där först. Men den tar vi. Den här som vi gör nu handlar om y är större eller lika med x. Det betyder även x ingår i lösningen. Mm. Jag hoppas att ni förstår det. Även x ingår i lösningen. Ja. Okej. Okay. Vi tar det nästa. Och alla de som är ovanpå linjen. Selektar och den nästa. Så helstreck igen. Den här är y är mindre eller lika med. Så x ingår i lösningen och alla som är under linjen. Mm. Pixlarna kanske är inte så bra. Därför att jag har gjort det stor skärm. Men ni förstår tanken där. Okej, okay. Då ska vi titta på nästa gång så går jag igenom alla uppgifter i boken. Egentligen jag har gått igenom alla uppgifter i boken ju. Men exempel för halvplan kanske går jag igenom nästa gång. Det gör vi. Okej, okay. Ha det bra.